landat i Köpenhamn. Det gick så himla smidigt. Vi var skitnervösa att inte ens få våra PCR-test i tid. För vi gjorde det i lördags. Och vi åkte måndag morgon och de sa att det skulle ta 48 timmar. Att det skulle komma på måndag förmiddag och ja, kaos. Men vi fick dem redan i söndags, alltså igår. Så det var skönt. Det var ingen kontroll på flygplatsen när vi kom fram. Det var bara att gå rakt ut. Så att nu är vi redan i taxin. Klockan är typ 1:30 och vi ska åka till ett hotell som heter Citizen M. Som är ett jättekult hotell som ligger mitt i centrum av Köpenhamn. Och de har faktiskt låtit mig få bo där gratis den här helgen med Paul. Så att det är ett samarbete med Citizen M. Så vi är på väg dit nu, vi ska checka in, lämna vårt bagage och sen gå och äta lunch någonstans. Det är jättefint väder. Eller inte jättefint, men skitgrått. Kolla, fint väder. Så jag skulle regna hela veckan. Men jag tror att det kommer bli helt okej ändå, så att vi håller tummarna. Det här är helt sjukt centralt, kolla. Away. Så där har vi checkat in, världens... jag vill inte vara med. As, fräscht och trevligt rum, kolla här. Med a view, vänta jag ska bara ta mina skor. Jag tror vi är på 6:e våningen, ska vi kolla. Lovely Stefania. That's okay. Right. Whoa. Fancy, fancy. Kolla. Wow. Men det här är helt sjukt. Kolla vilken sjuk utsikt. Incroyable, c'est du. Ouais. Trop stylé. Trop beau. Disco-dusch. Are you having fun? Ja, I love it. Jag öppnar den tills vi har dusch. Vusen. Nu har vi kommit hem, tagit en nap, duschat, fixat oss och ska gå ut att middag. Så här ser jag ut ikväll. Hej då. Hej då. Hej. Oj. Ja, det är det. Är för foto. Video. Okej. Nu ska vi på restaurang, men det är Paul som har bokat så att jag vet inte vart vi ska. Vi fick reda på hotellet att man måste ha ett negativt PCR-test för att få äta inomhus. Som tur är så har ju vi det från flyget, men det är oklart om det räcker till imorgon kväll, så vi får se. Men Paul kommer svimma om vi behöver göra ett nytt, för att han är väldigt känslig. Så vi får se, men häng med. Jag vet inte vart vi ska, men jag är taggad. C'est trop mignon. Ouais, no problem. Tu peux choisir la couleur. Hein. Ok. Tu peux changer la couleur d'un coup. Dans le sens. The first, me? No, yes. Why? Because you distribute? Okej, om ni hör mig så är vi på en spelbar. Skitkul, jag har aldrig sett där förut. Vi kör Uno, jag har spelat det sedan jag var 12. Vi har bettat om att den som förlorar måste köpa en andra personen en present. Eller liksom, ja, någonting om vi går på stan här. För en extrem summa. Så att vi får se vad som händer. Jag hoppas jag vinner. Det ligger 0-1 till honom. Eller han har 1 poäng, jag har 0. Vi får se. Hopp. Jag förlorade. Grattis älskling. Det heter huset till er som vill gå hit och spela spel. Det är jättekul. Tummar upp.
howdy, Stephanie. Day 2. Nu ska vi dricka morgonkaffe. Vi har tagit en promenad i typ 20 minuter för att gå hit. Det ska vara jättegott kaffe. Och Paul vill köpa kaffebönor här. Louise, elle m'envoie, c'est ma gueule, Louise, elle m'envoie des messages encore sur planning. Là. Elle est en train de me parler. Wow, attends, je vais prendre une photo là. Alltså, det har stått att det ska regna varje dag i Köpenhamn och vi har det trevligaste vädret någonsin. Det här är så bra. Alltså, semester egentligen. Äntligen! Här solar folk och badar. Dröm. Vi har köpt en frozen lemonade, det ser så gott ut. Alltså det här är världens trevligaste foodtruck-ställe. Vi har köpt, vi har beställt en gyros och en nudlar som vi väntar på. Så nice! Wow, shit! Bränna oss ganska mycket. Jag köpte precis solkräm, men det är lite för sent. Bra. Nu är vi inne på Hej, vilket är världens bästa, eller Hej, världens bästa inredningsbutik. Do you want to buy a bag? Här ska vi äta middag ikväll. Jag vet inte vad det är som vanligt, men Paul har koll. Okej. Mysigt! Morgon, Köpenhamn. Idag är det lite grått och mulet, men det regnar inte, så det är ju positivt. Allt är bättre än regn eftersom det var det vi förväntade oss. Nu är klockan 10. Gud, mitt hår ser väldigt orange ut. Ah, ja. Och mitt ansikte är helt rött. Det har lagt sig lite, men alltså jag brände mig så mycket igår. Just det, jag borde lägga solkräm även fast det är dåligt väder. I alla fall, idag ska vi checka ut. Vi åker till mitt landställe i eftermiddag. Vi har hela dagen här i Köpenhamn, så vi ska gå och käka frukost snart. Sen ska vi gå på någon grej som Paul hade hittat. Och sen äta lunch och sen hämta våra väskor och åka tåg till Torekov. Och där ska vi vara i 3-4 nätter och sen så åker vi till Stockholm och är där i 2 nätter. Och sen åker vi hem och det är vår härliga, härliga semester. Alltså vi har haft det så jävla bra här i Köpenhamn. Jag vill inte att det tar slut, som tur är har vi den här dagen också, men alltså vi är typ övertalade, eller vad man säger, att flytta hit. Vi går runt och pratar om det hela tiden. Paul är verkligen så här, han bara, vad fan gör vi i Paris för? Jävla skitstad. Jag bara, det är ganska trevligt här. Så det kanske händer inom en snar framtid. Okej, jag överdriver, men vi vill gärna flytta hit. Så någon har en fin lägenhet i centrala Köpenhamn, hittas upp.
Ja, men ni får hänga med idag. Så nu ska vi bara packa våra grejer, det är lite kaos här. Och sen så, jag hoppas att man kan lämna sina väskor i hotellet, det brukar man kunna. Och sen så går vi ut och ska köpa kaffe. Min näsa är helt röd. Bye bye amazing hotel. Tack så mycket Citizen M, det var faktiskt fantastiskt hotell. Fantastiskt. C'est très bon goût. Je sais pas. C'est pas suédois en tout cas, je crois. Okej, nu har vi gått i 1000 år och är jättesöta, men vi har kommit till något som heter Superkillen, som Paul visar mig, som är bara massa random grejer på gatan. Jag vet inte hur jag ska förklara det här, men ni får se. Det är jättekult. Kolla. Så att allting har liksom kommer från olika ställen i världen. Så här har vi den här från Bagdad. Där borta har vi något från Ukraina. Den där kommer från Kina. Den där kommer från Ryssland. Den där kommer från USA. Very cool. Recommend, recommend. Hej, brant. Okej, nu ska vi bara käka lite lunch snabbt. Sen måste vi tillbaka och hämta våra väskor på hotellet. Och sen så ska vi ta tåget till Båsta, där min mamma kommer hämta oss. Och jag är så stressad, för då kommer Paul träffa mina föräldrar, eller min mamma för första gången. Men det kommer bli jättebra. Bästa landet. Så fint väder, jag är så lycklig. Sauvignon blanc from New Zealand. They're amazing. Je fais du pas, mais c'est incroyable, c'est jamais entendu. Come on. Hey. Oh. Perfekt badväder. Jag tycker det är så kul. Hoppa i igen. Okej, nu blev det helt random, jättefint väder, så att vi har satt oss på någon brygga här och solar för att få lite färg, för vi är otroligt bleka. Jag har liksom inga badkläder, så jag har BH-trosor, men det är ingen här, så vi gör ingenting. Jag upptäcker Torekov. Miss. Nu ska vi spela tennis. Paul spelade tennis när han var yngre, men det var typ 10 år sedan. Så, fan är gammal. Nej, men så han spelade för första gången på 12 år eller 10 år. Och jag spelar ibland med min mamma, men det var väldigt länge sedan. Så det ska bli skitkul. Och fortfarande ingen regn, alltså det här är fantastiskt. Kolla hur söt han är. Gullen! Ugh.
på mig. Okej, nu har vi kommit hem. Jag har bytt om till badkläder. Alltså kolla vad jag har bränt mig idag. Men för att jag glömde solkräm. Men jag klagar inte för att jag trodde inte att vi skulle få någon färg den här resan. Så att det är kul. Nu ska vi ta ett litet dopp i poolen och sen så ska vi äta middag. Jag är lycklig. Och min pappa är här också. Pappsen! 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 Pop, pop, pop. Another one made a suit. Oh yeah. We're waiting for you. I thought you sit next to Thomas. Yes. That's not conventional, but. God morgon hörni. Nu sitter jag ute i solen och dricker en kopp kaffe och äter en traditionell svensk frukost. Alltså jag saknar inte så mycket. Jag äter ju inte så mycket mackor i Frankrike för att det är liksom, eftersom att jag bor själv, eller nu bor jag med Paul, men så här, ett paket bröd. För det första har de inte samma bröd i Frankrike som här. Men ett paket, och inte samma ost heller. Paket bröd, ost, smör, gurka, alltså jag äter liksom inte upp det så snabbt. Och jag har haft en ganska dålig frys. Och har en ännu sämre frys nu, så jag kan liksom inte frysa in grejer. Så därför äter jag inte mackor. Jag är väldigt, väldigt lycklig att få min lilla morgonmacka med gurka. Och Paul tycker det är världens konstigaste grej. Han bara, varför har ni gurka på mackorna? Han bara, det är så här. Det är bara just... Idag ska vi spela golf. Jag spelade golf en del förra året på under första konfirmation. Men Paul har inte spelat på 4 år, så vi ska spela med pappa. Men det är bara liksom för skojs skull, så det är ingenting seriöst. Men det ska bli jättekul. Dock så riskerar det att regna i eftermiddag, men det har de ju sagt varje dag, så att jag vet inte riktigt om man kan tro på det, för nu är det ju jättesoligt. Men om det regnar så blir det lite segt. Och sen ikväll ska vi nog åka in till byn och äta middag, tror jag. Så att det blir jättemysigt. Så det här är en så lyxgolfklubb. Det är bara Porschar och Mercedes och Aston Martin och grejerna. Så är ju fan panik. Paul tycker det är jättespännande. Man undrar ju varför folk har så fina bilar i en sån här liten, liten håla. Men det är tydligen jätteviktigt. Njam, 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 njam. Tju. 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 Sån golftjej. Vi ska ju spela golf. Så sport. Vi är på en sportresort här i Torgon. Så märkligt. Yeah! So it's working? I have turned them upside down. Have you seen? Okay, that's cool. So we go in the middle. Yes, now we take them apart. Family bonding. Så? Så? Nu regnar det skit att det är sånt här väder. Födelsedag. Nu ska vi gå och spela tennis igen. Det är så himla sportiga. Idag är det dåligt väder. Jag känner väderrapport varje dag i den här blommet, känner jag. Idag är min mammas födelsedag, så vi firade henne. Sen så gick jag och Paul och la oss igen. För vi är så jävla trötta på den här semestern, jag förstår inte. Vi gör ingenting och vi är trötta. Men så nu ska vi spela lite tennis och sen ska vi gå hem och ha drink. Och sen ska vi gå ut på restaurang. Och imorgon åker vi till Stockholm. Födelsedagsdrink. Alltså. Ja. Man dricker champagne. Födelsedagsbarn. And the weather said no. Okay. So Thomas went down and bought some. Nu ska vi cykla ner till middag. Sing sing. This one? No, you take that. Alltså förlåt, men hur gulliga är inte vi? Här kommer vi allihopa. Oj, Paul. Du.
Tack så mycket. Tack, tack. It's so beautiful. So beautiful. So beautiful.